Herre julskogen, och det är ju roligt, men jag är helt jävla vilse, jag fattar ingenting. Här är kottar och stenar, pinnar och trän, mossa och massa annan jävla bröd. Hallå i lagom och välkommen då till Vilse med Leffe, specialaren Vilse med Fubik. Glöm inte att prenumerera, gilla och kommentera och bli ett av de absolut bästa fansen i hela universum. Om ni inte vill det så är ni dumma i huvudet och helt värdelösa. Men ja, det är så här då att detta är då del 3 och jag har försökt att få kontakt med lite företag och det var ett. Det gick väl inte så jävla bra, men och Kent Sven, han är ju sover nu. Han har varit ute i 2 dygn. Men ja, jag har försökt att ringa till Kurt Gunnar. Det är ju högsta befälet i Blaffnifles armé. Och jag har inte riktigt fått kontakt med honom. Jag har lämnat det sånt där, vad heter det? Röstmeddelande till han, så att jag väntar på ett samtal ifrån Kurt Gunnar då, att han ska ringa till mig. Och ja, som sagt, det är ju det militära, så de har ju lite mer kontroll på att ja, leta efter döda folk eller vilse folk ute i skogen. Så att jag hoppas ju på det bästa att de nu ringer, hör fan i mig. Hallå, det är Leffe. Hallå. Ja. Leffe Jotberg. Ja. Ja, men vem fan är du? Alltså, jag har inte tid med sånt här skit. Jag har jävligt viktiga samtal jag sitter och väntar på. Du kan fan inte ringa då, din jävla. Va? Nej, men jag vill inte ha specialbatteri till dildo. Jag har ingen dildo. Nej, jag har ingen kärn heller. Nej, du får ringa till Porrbertil. Ja, men jag skiter i att ni har något jävla specialerbjudande här. Ja, men jag bryr mig inte. Jag är... Håll fladden. Chef. Nej, far till helvete. Du är fullständigt värdelös. Ja, hej svejs. Jävla fubik. Det var någon jävla strädoja som skulle sälja batteri till dildo. Så det fan har jag sånt. Alltså, telefonförsäljare. De är fan lika värdelösa som en... Sten i dojan, alltså fan. Vad fan var jag nu? Jag väntar då samtal ifrån Kurt Gunnar. Och ja, det är väl lite sådär. Han är ju som han är. Men förhoppningsvis så kommer han ringa tillbaka. För att vi behöver ju hjälp med idioten nu. För att jag orkar inte gå ut i skogen, men just nu så känns det precis som att det är nu fan i enda alternativet. Det är jävligt jobbigt att gå ut i skogen när man är fet, för man svittas och man blir anfallen av myggor och flugor och får hjärtklappningar och svettningar och ja, ser livet revy och fan och hans moster. Alltså, det är inte roligt. Men just nu så verkar det precis som att jag har inget annat val än att gå ut i skogen och leta efter Fubik. Så att just nu så håller jag på att sitta här och grunna på en plan. En liten idé om hur fan jag ska locka. Locka fram Fubik. På något jävla sätt. Men det går inte så jävla bra. För jag har inte tagit tid till att lära känna Fubik. För att han är Fubik. Är det dum i huvudet? Så att det är lite jobbigt att kunna ha en konvulation med han. Han sitter där och han fattar ju ingenting. Så att jag och Kent Sven, vi har nere och gjort dunkarbrännvin. Och vad fan har detta med det överhuvudtaget att göra? Men skit i det. Jag är så jävla trött. Men skitsamma. Nej, jag tror det ringde, men det gjorde inte. Det var på pungen. Att just nu, del 3, det har inte hänt så jävla mycket. Så att, ja, det är just nu vad läget ligger. Så att, vi får se. Men vi hörs snart igen i alla fall. Hej, svejs. Ha det bra.
Glöm inte prenumerera, gilla och kommentera och bli en fruktansvärt bra fan som alla andra fan till Leffe Hjortberg. Hej svejs!